Hej och varmt välkomna ska ni vara till ännu ett fantastiskt avsnitt av Pantamera med e-sporten talkshow. Idag gästas vi av ingen mindre än Rank 1-gladiatorn och World of Warcraft-streamern Snowmixy. Vi kommer prata lite med henne om hennes streamingkarriär, hennes rageande, se Samuel spela med henne i World of Warcraft och lite till. Välkomna! Välkommen till studion, Snowmixy. Välkommen. Tack. Kul att ha dig här. Tack så mycket. Tjena, Hur var resan hit? Det var bra. Lite trafik. Det var väldigt det mycket. Det ska ju bli lång helg, eller hur? Eller? Nej. Jag tänker Halloween, nej? Det är ingen lång... Nej, men påsk, halloween... Nu lugnar vi oss. Jag frilansar där. Du frilansar för mycket där. Men jag hade för mig att någon i produktionen sa det, så att jag tänker lägga det på någon. Det kanske är jag som har fel då. I don't know. Men kul att ha dig här i alla fall. Tack. Kul att vara här. Börja enkelt här. Pantar du något? Ja, det gör jag. Jag Tvekar inte källsorterar lite? och allting. Du gör det? Fan vad nice. Hur länge har vi gjort det? 3 år kanske. Det är så pass? Ja. Nice. Ja. Better than me. Jag trodde jag var bra. All right. Vanligtvis så ska jag kanske introducera dig till tittarna. Men vi har faktiskt klippt ihop en liten presentationsvideo som jag tänker att du ska börja kolla på. Okej. Och den ser ut så här. Go Demon Hunter, go Mindflay! Oh, you will lose! Oh, the sap! The sap! Oh my god, I can't stand myself anymore. Hello and welcome to my YouTube channel. Hallo, ich heiße Emily, ich komme aus Süden. Ich bin 21 Jahre alt. Woohoo! Team of one! Let's go! Woohoo! PogChamp, Insane Rogue. Here, we have an onion. Here's Mom. Hello. You see where we get the prettiness from? Woohoo! Woo! Let's go! Come on! You have reflect for this. Reflect it off. Reflect. Nice, really good. Kill her. Win. Win. What? How is that possible? I love this lipstick, but I think it was a little bit too bright. I'm about to log into my Paladin. I got it! Woohoo! We're rank 1 Pally! Let's go! Take the portal. You see? Yeah, walk down the stairs. I hope you didn't get it on stream. What happened? Vad tycker vi när vi ser det här? Är det ett okej intro? Ja, absolut. Summerar det dig väl? Ja, det tycker jag verkligen. Det där är verkligen jag. Nice. Om du skulle få lägga till någonting, hade det funnits någonting? Nej. Kanske inte. Nice. Det tror jag inte. Jag tror det jag får- fick med allting. Min pappa och när jag är stora place. När jag Nice. fick med rank 1. Det är viktiga. Ja, precis. Men jag tänker att vi backar bandet lite grann. Och pratar lite mer om dig. Och hur började ditt spelintresse? Ja, det började med min pappa. Han har spelat Warcraft, han spelar World of Warcraft. Så när jag var liten så fick jag sitta med pappa i hans knä när han ridade och gjorde lite grejer. Och jag tyckte det var så himla kul. Det var så kul att bara titta vad som hände. Och sen när pappa var typ lagade mat eller någonting så fick jag springa runt på hans gubbe. På hans mount och titta runt och allt sånt där. Och sen när jag blev lite äldre så fick jag spela själv. Och sen när jag blev lite ännu äldre så fick jag ett eget konto. Och ja, jag har bara spelat sedan dess. Du sa att du fick ditt första konto. När var det? Vilken ålder? Det måste vara när jag var 11-12 år tror jag. Ändå tidigt. Ja. Kul. Men det brukar vara ganska tidigt om man frågar folk. Det var typ samma när vi snackade om Brollan. Han började lira, det var så här 5-6 år. Det var någon så här. Folk är tidiga. Verkligen. Jag själv, jag var ute och... Jag vet inte vad. Nej, jag gamade också tidigt. Du gjorde det? Jag vet inte vad du gjorde, men jag gamade. Jag hängde i sandlådan alltså, fortfarande. Men jag vet inte. När började streaming komma in i bilden då? Ja, det var 4 år sedan. Och så har jag varit fulltime streamer i 2 år. Okej. Hur är det då? Alltså kunna ha det som heltidsjobb då, antar jag? Det är jättekul. Ja. Alltså det är en dröm.
sitta och spela som ett jobb. Alltså det kan inte bli bättre än så. Ja, nej, jag förstår. Du pluggade lite speldesign på gymnasiet. Ja, precis. Hur var den Spelgrafik. Spelgrafik. Hur var den utbildningen? Det var jättekul. Det var kul att sitta och rita och sånt där. Jag älskar rita. Men jag kom på ungefär halvvägs i första året att det inte är någonting jag vill jobba med. Men jag fortsatte att ta studenten och det där. Men sen så förstod jag att det här vill jag inte jobba med. Det var inte så kul för att ha det som jobb. Vad hade du velat jobba med istället då? Alltså förutom det du gör nu då, tänker jag, Twitch. Alltså tänkte du på något annat liksom, halvåret in där liksom? Nej, inte riktigt. Men när jag var liten så ville jag bli lastbilschaufför. Ja. Så kanske något sånt. Eller typ kock. Jag älskar mat. Så kanske något sånt. Jag vet inte riktigt. Ja, man såg ju lite matlagningsstreams där och grejer också. Ja. Precis. Är du duktig alltså, på att laga mat på riktigt alltså? Ja, det skulle jag vilja säga. Jag tycker jag är duktig på att laga mat. Vad har vi för paradrätt? Min signaturdish, det är ju kycklingwok med stekta äggnudlar i soja. Det är nice. Nice. Det där är nice. Ja. Det lät nice och då är jag också vegan här som säger det. Ja. Måste bara flika in det, var ganska viktigt. Men när vi ändå är inne, vi såg ju föräldrar i bild. Hur har de tyckt om ditt karriärval? Alltså pappa har ju varit väldigt supportive sen början för att han tycker jag gör en bra grej. Jag är väldigt mycket för så här empowera tjejer. Och pappa tycker det är jättehäftigt. Och just att jag kan streama som jobb och att jag kan sitta och spela. Alltså pappa har varit jättesupportive. Medan mamma, hon har varit med lite mer så här, det är kul men hon förstår inte. Nej. Så här, jag vet inte vad du gör men det går bra så fortsätt. Exakt. Men är hon mer traditionell av sig annars också? Ja, kanske inte jättemycket. Hon är lastbilschaufför. Men spel och sånt har hon verkligen inte haft någon koll på alls. Har det varit andra spel utöver World of Warcraft som du har lirat under tiden? Ja, jag började lira Sims. Så det har jag spelat. Inte längre då. Och sen så har jag ju spelat League of Legends, Hearthstone, Counter-Strike. Lite allt möjligt. Men WoW är liksom mitt main game som jag alltid kommer tillbaka till. Men vad är det som gör att du alltid kommer tillbaka till World of Warcraft? Jag tror att det är för att jag är så duktig på det. Det är så här, jag kan inte bli så duktig i ett annat spel. Och jag gillar att vara duktig på spel och visa det. Ja, exakt. Och när jag spelar typ Counter-Strike eller något på stream så är jag inte så duktig så det är inte så kul. Hur många timmar har du på WoW? Eller kan man se sånt? Nej, man du kan får se uppskatta. /played och då är det typ så här i dagar. Och jag tror min main-gubbe har kanske typ 350 dagar eller något sånt. Ja, det är rätt mycket alltså. För det är också fördelat på... Jag har ju 6 stycken main-gubbar, Holy Paladins. Nej men vänta lite nu, det här är jättemycket. Ja, Det här är jättemycket. ja, det låter väldigt mycket. Jag tyckte jag hade mycket timmar på CS, det var typ 4800. Är det någon som vet hur många timmar det är på ett år? Nej. Skriv i kommentarerna kanske. Ja, det kanske är det. För då får man lite Jag mer kan perspektiv, inte den matten, nej. tänker jag. Det vore intressant. Okej, men det låter mycket och det är väldigt mycket förmodligen, men okej. Men apropå att vara bra, du har ju aldrig lirat ever World of Warcraft. Nej, alltså jag har inte en enda sekund på det spelet. Men du valde att ta ut honom på högsta rating-äventyr här. Och försöka i alla fall lära honom någorlunda hur det är att spela. Så jag tänker att vi tittar lite på hur det gick. Okej, hur gör jag då? Jag kör upp oss nu så du måste acceptera. Ja, där. Ja. Det här är läskigt alltså. Vi fick Wow. Dalaran Arena. Jag har aldrig lirat någon så här, jag vill bara säga det. Nu händer det. Nu springer vi in. Du ser vart de är. Jag sitter fast här nere. Jag kommer. Varför kan jag inte gå? Nu. Ja, försök att ta den lila gubben. Så vi kan dra väldigt snart här. Gör jag bra ifrån mig eller? Ja, vi dog. Men det gör ingenting. Nej, okej. Gjorde jag någonting? Ja, vi kan se här, damage done. Du gjorde 1,3k. Jag gjorde 13k. Och jag är healer. Ja, du hade lirat i 10 år sa du. Ja, precis. Jag är 5 minuter in i det här. Alltså jag vill bara säga, det här är som ett nytt språk att lära sig det här. Nu springer du bara efter mig. Ja, du fick jag nästan. Nu kommer de på dig. Ja. Jag dog direkt. 0 alltså, nej. Okej, nu är warm-up gamesen klara. Nu kör vi. Okej. Okej, vi möter en healer. Vi möter samma klass som jag är. Holy Paladin. Och du spelar ju en Demon Hunter. Det vet du. Ja, exakt. Ja, jättebra. Det här är winnen.
Bra. Nej, vi dog. Ja, men det här var ju i alla fall mycket bättre grej. Det var det, va? Tycker det? Ja, Nej. det tycker jag. Titta, nu gjorde du 9,6. Ja, men 9,6. Vilken ökning. Ja, verkligen. Ja, nej, jag är nöjd. Jag signar ut här. Jag vill ju ändå ge dig lite kärlek för att du försökte. Ja, men jag tänker så här. Det började ganska dåligt, eller väldigt dåligt. Sen gick det uppåt lite där, eller hur? Ja. Sen var det ju någon typ tredje matchen där det var helt... Ja, den var inte fair. Nej, det var bara pannkaka direkt. Men sista, alltså, då var det ändå okej. Ja, då var det ju en riktig match. Ja, och man Då får inte glömma spelar vi bort ut lite. att vi mötte bra folk. Ja, absolut. Ja. Men vad hade han behövt göra för att göra det bättre, tänker jag? Om vi tänker Typ lite... allting. Okej. Okej, Det var- det är lika bra att vi är ärliga här. Alltså. Ja, det är viktigt. Ja, För ja. när jag möter andra så säger de rakt upp och ner, du är inte bra. Så Ja, att, ja, det är bra. Då vet ja, man. då är man ärlig mot det. är jätteviktigt. Det är jätteviktigt. Du nådde ju nyss 100 000 följare på Twitch. Ja, Väldigt stort. Grattis. tack så mycket. Hur kändes det? Otroligt. Alltså, jag hade aldrig ens kunnat tänka att jag skulle komma så här långt. Och det här året har varit helt sjukt för mig. Så jättehäftigt, verkligen. Hur firade du 100 000 då? Jag körde en liten stream. Jag hade en ballong där det stod Snowmixer 100K på. Nice. Så ja, jag hade sagt till mina tittare några veckor innan att skicka in era favoritklips från min stream, så tittar vi på dem tillsammans. Mysigt. Så det blev så här lite tillbakablick från deras favoritmoments från min stream. Det var jättekul. Okej. 100K är en achievement. Det är det, 100%. Ja. Och vi har ju en liten video på de här klippen som du pratar om. Som jag tänker att vi ska kolla på nu. Thank you so much for being here with me, celebrating 100K followers. No, vad fan? Yes. Hey. Oh my god, I taunted at the blind. I'm so good at this game. But there's so many monks here. Oh, they're on me. Save me, Blizzard. Thank you, Honey Boo Boo, for the 5 gifted subs. I will spin for you. Green, okay. Oh no! Time out 5 minutes. See you, Honey Boo Boo. My dad is gonna read it, and then he's like making up his own thing. Emily, why are you so bad at WoW? I really think you should end your streaming days today. That's my dad trolling me. Jag måste bara säga, jättemysigt att se pappa där. Alltså. Ja, Det är verkligen det. Alltså jag tror, du vet, jag har ju streamat lite själv och jag tror inte mina föräldrar är helt med på noterna med vad jag gör. Så att jag kan verkligen tänka mig att det är trevligt. ja, det är jättekul. Men 100K, väldigt stort. Vad skulle du säga är ditt lilla framgångsrecept? Vad är det som har gjort att det har gått så bra? Oj, jag tror att det handlar om att jag är lite unik i det jag gör. Jag är en tjej som är väldigt duktig på WoW. Och WoW är inte det mest populära spelet just nu, skulle jag kunna säga. Och just att det är PvP jag kör. För oftast brukar det vara PvE när man spelar mot liksom datorn i stort sett. Environment. Ja, precis. Och PvP, då spelar du mot andra spelare. Och det är inte så många tjejer som gör det och streamar det. Och jag tror att det är det som folk gillar att titta på. Att det är just en tjej som är väldigt duktig i just WoW PvP. Vad har du för tips till någon som vill börja streama och liksom, ja, men lyckas liksom, och få tittare och allt vad det är? Det skulle vara dig själv. Streama ofta, ha ett bra schema. Gör det för rätt anledning. Inte för att tjäna pengar. För man brukar kunna känna av då, de streams som bara är där för att tjäna pengar. Utan gör det för en hobby, för att det är kul, för att du vill bygga någonting. För att du vill inspirera folk eller något sånt där. Och då brukar det vara roligare. Och när du har roligt så har tittarna roligt. Så något sånt skulle det vara. Ja, jag håller helt med. Ja, jag håller med. Gud. Hur ofta streamar du? Varje dag, i stort sett. Hur lång är streamsen? Mellan 4 till 8 timmar. Hur länge? 4 till 8 timmar. Ja, det är så pass. Men hur gör du för att hålla det intressant så länge? Vad gör jag? Jag vet inte, jag sitter bara och spelar arena. Jag tycker det är så kul. Är det samma typ av stream varje dag eller är det typ så här, det är något speciellt på söndagar eller någon så här onsdagar? Nej, alltså det är samma i stort sett. Jag spelar arena i WoW. Ja, ibland kan det bara hända så här
random grejer, liksom att det är något annat? Ja, jag kanske byter klass jag spelar på. Nu när vi körde så spelar jag Holy Paladin. Ja, just Och det. ibland kan jag byta, kanske spela Windwalker. Det mötte vi. Ja. Det är en DPS. Men är det stor skillnad att kolla på när någon spelar en annan gubbe, eller vad heter det? Ja, det skulle det Okej. vara. Varje gubbe är väldigt speciella. De har väldigt speciella grejer som de gör och sådär. Så då kommer du in i en lite ny värld. Du behöver göra lite annat, tänka lite annorlunda. Okej. Kul. Ja. Men hur ser det ut för dig i nuläget? Är det något spännande som händer? Ja, en ny expansion kommer snart i WoW. Det ska bli jättekul. Just nu är det lite dödtid i WoW. Det är precis, vi hade precis BFA som var då en expansion och nu är den slut. Och nu väntar vi på att den nya expansionen ska komma ut. Så säsongen i WoW är slut, men du kan köra en off-season. För att träna till nästa säsong? Ja, det är så här, du kan inte få några rewards eller någonting. Men du kan fortfarande få rating och QA rated och så. Men när det kommer en ny expansion, ändras metorna liksom? Ja, alltså allting blir i stort sett nytt. Du kommer upp till en ny level som du måste göra. Det är en ny värld som kommer ut. Så det blir lite annorlunda. Men vad är det man tränar på då när man kör off-season? Just nu finns det beta. Så då kan du ju liksom pröva och spela det. Okej, nice. Alltså kan man tävla i WoW? Ja, det finns Gör du det? Jag har prövat, men det har inte gått så jättebra. Okej. Då spelar man 3v3. Och vi spelade ju 2v2. Alltså då är det liksom e-sport? Alltså, Ja. Okej. Visste du det? Nice. Alltså, jag hade ju säkert hört om det någon gång, men inte helt. Nej, jag hade inte hört det. Okej. Ja. BlizzCon. Ja, Vet ni? det var det jag antog, att någonting sånt. Ja, det här är exakt. sista största tävlingen. Har du stort, tävlat? eller? Det är jättestort. Jag har tävlat, men inte där. Nej. Är det en plan? Att eventuellt? Nej, faktiskt inte. Jag hade velat göra det, men WoW, det är inte värt det. När det kommer till pengar och sånt. Okej. Det finns inga pengar i e-sporten i WoW. Så det är inte värt att lägga ner så mycket tid för att man får inte ut det? Nej, precis. För då måste jag ta bort tid från streamen. Och det exakt. blir inte värt det i längden. Men har de kommunicerat någonting om att de kanske ska satsa lite mer på e-sporten, eller? Nej, tyvärr inte. Blizzard är inte jättebra på e-sport. Nej, jag kommer från CS, så att de kommunicerar inte heller med oss, tänker jag. Så att jag förstår hur det är. Du vet ju också hur det är. Okej. Men jag tänker lite mer Emily. Vem är det? Vad gör du på ditt privatliv när du inte streamar? Oj, vad gör jag? Jag gymmar. Jag gillar rita, men det har jag tyvärr inte gjort på ett par år. Och sen, jag gillar att spela. Alltså, det är typ det. Just nu fokuserar jag så mycket på karriären att jag inte riktigt gör så mycket annat än det. Okej, men matlagning var det ju lite. Ja, Du precis. sa ju, var det din bästa rätt du kan göra, eller var det den godaste rätten? Ja, om jag skulle bjuda någon på mat, då är det den. Men om någon bjuder dig, vad vill du helst få då? Alltså vad är din favoriträtt liksom? Oj, det blir nog kyckling med ris och currysås. Nice. Okej. Ja. Keeping it simple. Ja, Jag gillar det. Om man skulle vilja lära känna dig mer privat, vart skulle man följa dig då? ja, det blir nog min Instagram. Men jag är inte så jättebra på den sociala mediedelen faktiskt. Och lägga upp massa eller sådär. Men går inte det lite hand i hand med Twitch, tänker jag? Jo, precis. Och det blir ju mer så här, alltså streaming-aktigt content. Om det är någon fråga jag lägger på Instagram, då är det ju lite relaterat till gaming eller till e-sport eller alltså något sånt där. Twitter. Ja, Twitter också. Det är en typisk grej. Det är väldigt nice. Så här, du vet, folk som streamar på Twitch, de hänger på Twitter. Jag har börjat hänga på Twitter väldigt mycket. Ja. Det jag rekommenderar det Ja, starkt. jag tycker det är skitnice. Men det är så här, YouTubers, de hänger inte så mycket där. Inte svenska. Gör de inte det då? Svenska YouTubers gör inte det. Amerikanska, internationella, absolut. Men i svenska streamers, de hänger där. Ja, men jag rekommenderar YouTube. Ja, jag tycker det är gör jag skitnice. verkligen. Det är jag verkligen. Oförskämt av mig att inte fråga, men vad heter du på sociala medierna? Instagram, Twitter? Snowmixy heter jag överallt. Bara så? Ja. Så det är så unikt det namnet att du fick det bara så på både... Okej, I like that. Så överallt. I like that. Snowmixy. Var kommer namnet ifrån? Oj, jag vet inte varför, men jag har alltid hetat Nixie överallt. När jag var yngre. Jag spelade Movie Star Planet. Om du vet om det. Ja, hängde där. Ja, du hängde där. Jag hängde där. Och så där hette jag Nixie överallt. Och sen så skulle jag göra min första WoW-karaktär. Och då var Nixie upptaget. Så då tänkte vi Mixie. Jag och pappa gjorde då, min gubbe. Och det gick inte. Och sen tror jag det snöade ut eller någonting. Så pappa bara, Snowmixy. Så prövade vi det. Och det låter bra. Och det funkade. Jättenice. Så då har jag kört efter det. Ja, och fan vad kul att du får ha det på sociala medierna också. Verkligen.
Annars får man ju ha något official innan. Och det är ju inte så eller nice. TV eller Ja, sådär. det är inte så nice. Ja, nej, men det är inte så nice. Det är inte så nice. Men det sägs ju att du lackar en del när du spelar. I alla fall enligt den video som jag har fått sett nu. Och jag tänker att vi ska kolla på den och så får du se om den faktiskt överensstämmer med dig eller om den är lite vinklad. Okay. Den ser ut så här. How stupid are you? Nej! Blizzard! I swear to God, I'm quitting this game today. Fuck this game. I'm done. One, fuck this game alltså. Oh! I hate Anole DK. Such a shit class. This game, man! I'm gonna fucking... Oh! Fan också. Oh, fuck this game, man. Fucking retarded with garbage, trash, fuck game, alltså. Oh! Fuck. Oh! Hell, I hate this game so much. Är det här ofta eller är det... Det kan hända lite då och då. Mycket jag hatar det här spelet. Vad är det du hatar när det händer? Nej, alltså det hinner något så här... Typ som när du blev one-shotad idag. Något sånt hade jag kunnat bli arg över. Okej. Och jag vet inte varför, men varje gång jag blir arg så säger jag till Blizzard. Blizzard, please. Säg ett spel. Och så hör man svenskan, då är du genuint arg. Alltså då är det på riktigt. Då, jag svär inte mycket, men jag brukar lyckas med svenska hela tiden. Har du någonsin tagit sönder någonting för att du blev så arg? Ja. När jag var väldigt liten, innan jag började streama, så hade jag en trådlös mus. Den tog jag och slängde i väggen. Det är bara den? Så pass. Ja. Du bara tog upp den, vände dig om och in i väggen. Ja, och sen så tittade jag på den när den låg där i flera bitar och var så ledsen. Jag bara, vad har jag gjort? Hur ska jag spela? Jag bara, nu kan jag inte ens spela. Det var en mus bara? Okej, ja. Jag tror det skulle vara typ så här 5 tangentbord. Typ. Nej, men det är ändå, alltså hellre smasha lite tangentbord än mus, tänker jag. Musen är ju liksom... Alltså, jag ska inte gå in på detaljer vad jag har tagit sönder, men... Du har tagit sönder grejer? Det är inte bara tangentbord och grejer. Det är hål i bordet också liksom. Oj. Det är den nivån. Hål i bordet? Ja. Vi snackar angry management-nivå på det. Nej, vi snackar inte bara en liten lätt smäll där på tangentbordet, liten slag på musen. Vi snackar våld? Oj. Ja. Alltså, Okay. jag har tagit i med bicepen liksom, och bara tryckt ner i bordet. Jag är helt med. Men jag respekterar man kan ragea. Ja, gud. Det hör till. Det hör till. Ja, det visar ju att man är liksom passionate. Ja, och chatten tycker säkert det är skitkul också. Ja. Det tycker de. Det är content. Det är det. Ja, win-win. Ja. Vi har ju som sagt frågat tittarna lite om fördomar om dig. Och den första fördomen är: du tackar inte nej till ananas på pizza. Jag älskar ananas på pizza. Det är så pass? Ja. Men jag förstår inte hatet kring det, jag måste bara flika. Nej, inte heller. Nej. Det är så bra. Alltså, ja, men, okej, det är inte det bästa. Men, jo, men det om är det är... Okej, banan på pizza då? Nej. Jag vet inte, jag har inte smakat tror jag. Det är bästa alltså. Det är så pass? Nej, det är konstig konsistens på det. Aha. Det kan jag hålla med om. Vi skippar det då. Ananas, ja. Banan, nej. All right. Men då är alltså första... Vi börjar bra här. Ja, det här första är bra. ja. Det här Första är är bra, ja. ja. Okej. Nummer 2. Gymmet i all ära, men inget slår soffmys. Ja, kanske. Ja. Nej, men säg ja. Ja. Det är 2 då alltså. Vi tar det som en ja. Jag älskar att vara på gymmet, men jag föredrar nog soffan ändå. Nice. Vi är på 2. Okej, den 3:e. Du har en hemlig dröm om att bli cosplayer. Nej. Fuck. Nej, faktiskt inte. Vi var nära. Alltså cosplayer och så är coolt. Det hade varit kul att göra, men jag drömmer inte om det. Nej. Det är varför står det hemlig dröm? Varför kan det inte bara stå att du hade tyckt det var kul? Ja, eller hur? Nära. Okej, 2 av 3. Det är ändå bättre än tidigare. Vi fick en halv poäng i något avsnitt. Nej. Nej, det Ni kan ju få en halv för den. Kan vi? Ja. Jag tar det. 2,5. Ja. Jag tar det. Definitivt. Ja. Men vi går vidare. Lite framtid här. Hur tror du att din framtid ser ut? Kommer du stanna kvar på Twitch, YouTube? Generellt, tänk större om du vill. Vad är nästa steg? Jag tror min framtid är ljus. Om jag ska börja så. Jag kommer fortsätta här på Twitch. Fortsätta med det jag gör. Jag fokuserar lite mer på YouTube just nu. Försöker göra lite content. Jag har hyrt en editor som ska hjälpa mig lite där. Så
ska försöka bygga upp min sociala medier lite också. Så det är väl det. Det låter väldigt smart. Verkligen. För jag kan ju säga att på min tid när jag började så var man inte riktigt mån om sina sociala medier. Och det är väldigt nice att du är i god tid. Ja, precis. Jag tror att WoW kommer fortsätta utvecklas här. Oj, alltså det kan gå lite båda håll där. Och jag hoppas att det går bra. Jag hoppas att nya expansionen blir bra. För att WoW är ju det jag streamar. Försvinner det, då vet jag inte riktigt vad jag ska göra med min stream. Men alltså jag tänker så här, alltså WoW har ju ändå haft en hype väldigt länge. Ja. Alltså väldigt, väldigt länge. Ja, men WoW är också så att när det kommer ut något nytt, då kommer ju gamla streamers som tillbaka till det. Då är det jättemycket hype. Men sen så dör det lite för att det tar för lång tid för dem att göra någonting nytt. Så de håller aldrig den här hypen, utan det blir så och sen... Men jag tänker ju samtidigt att när de kommer med all den här hypen, då kommer ju nya människor också. Ja. Fastnar kanske hos dig. Så även när alla andra drar så är de kanske kvar hos dig ändå. Så jag tror ändå det finns en... Jag tänkte säga ett bra uttryck där, men jag tappade det. Så det finns någonting bra i det, tror jag. Verkligen. Ja, absolut. Men om du fick drömma helt fritt. 10 år, det är en klyschig fråga. Men om 10 år, vad gör Snowmixer då? Tror du? Oj, jag tror jag fortfarande streamar och gör det jag gör idag. Men också kanske jobbar med lite mer så här e-sportgrejer. Skulle vilja till exempel hos Blizzard hosta turneringar eller typ casta dem. Eller men bara en host för det bara. Ja, men det känns ju jättenaturligt med tanke på att du säger att de inte riktigt fokuserar kanske supermycket på e-sporten. Ja. Att du kliver in där och säger okej, let's do it, let's make it a thing. Ja, och så tycker jag tjejer behövs lite mer. Just i WoW också. Verkligen. Och typ vara en caster, det är ju alltså jättestort. Det finns inga tjejer i det inom WoW tyvärr. Nej. Så det hade varit jättekul. Vad bör du göra för att nå dit då? Jag kanske borde slipa på min swinglish lite. Men inte det en charm att ha den swing? Jo, men jag känner så här, om jag ska vara stort när det är många som tittar så känns det som att det kan vara folk som blir lite irriterade på den. För jag har väldigt svensk dialekt. Är det alltså blandade tittare i streamen? Det är inte bara svenska liksom? Ja, hos mig? Ja. Då har jag högst upp i USA, sen Tyskland och sen Sverige. Okay. Så det är lite över hela världen. Ja. Men de tycker ju min swinglish är charmig. Ja, men jag tänker hur viktig är den egentligen? För så här, hade du sagt att du skulle bli skådis och vara med i någon brittisk film, då kanske jag kan säga men det kan bli svårt med swinglish. Men jag menar, alltså, det du gör just nu, jag tror att det är helt lugnt. Ja. Men sen om du vill förbättra den, I'm not taking that away from you. Jag säger bara att jag tror inte du ska oroa dig så mycket över det. Jag tror verkligen att det är lugnt. Ja, jag kanske. Jag får försöka. Jag får ju göra på min egna kanal lite casting. Så får vi se. Du rankar detta. Men vad är det betyder egentligen? Ja, rank 1, det är då den högsta titeln du kan få i spelet. Det är topp 0,1% av läden. Så det är ju en läd där du får ju poäng. Och så går det upp om du vinner och ner om du förlorar. Och då ska det vara... Ja, men det blir typ plats 200 över det på läden. Och jag tror de rekordar kanske typ 10 000 games eller något sånt där. Så det ska vara 0,1%. Och då fick jag 3289 den här säsongen. Och då var jag spot 244. Och sen är det 2 olika factions. Så det är Horde och Alliance. Och jag spelade på Horde och då fanns det 200 spots tror jag det var. Finns det någon annan kvinnlig med i den listan? Inte som en streamer eller offentlig person. Men jag tror totalt i både USA och EU så var det 4 eller 5 tjejer som fick det. Mäktigt att vara en av dem. Ja, det känns riktigt häftigt. Men jag tänker lite så här, då måste ju jag pajat lite grejer där för den här statsen när vi lirar. Nej, vi körde 2v2. Ja, just det. Och du kan bara få titlar i 3v3. Och det är off-season. Och det är off-season. Och det är off-season. Ja, precis. Så mina poäng jag hade är lockade. Exakt. Så de påverkas inte nu. Men klev du in i off-season som rank 1? Ja, jag fick den i onsdags. Nice, okej. Så att nu är det lockad rank 1 tills nästa expansion. Nej, rank 1 det har du hela tiden. Det är en permanent titel. Men Gladiator, allting under Gladiator, det är bara en säsong. Så den försvinner när nästa säsong kommer. Vad krävs för att komma dit liksom? Strategier och... Ja, en bra komp. Ett bra team. Vad är en komp? En komp? Va? Ja, precis. Det är klasserna du spelar tillsammans. Du går inte in med 3 healers. Nej. Men du kanske vill ha lite damage också. Du kan bara spela en healer. Man får dela upp liksom. Ja, men du är den, du är den. Ja. Inte bara 2 stycken attacker liksom. Ja.
Utan typ en bra komp liksom. Att du har lite av allting. Ja. Och de funkar ihop. En bra mix. Ja, precis. Kommer från Moba va, så jag är lite mer insatt. Jag är med här. Ja, precis det är det där. Jag lyssnar. Ja. Så det är det. Man ska ha en bra komp och... Communication. Respect. Och sen veta lite vad din komp går ut på. Jag spelade Holy Paladin, Destro Warlock och Elemental Shaman. Så vad vi gjorde, det var typ bara döda dem. PvE brukar vi säga. Bara stå och kasta. Och de är environment. Vad säger du? De blir environment. Ja, precis. Men du nämnde 3 klasser där. Eller hur? Ja. Vilken var den första? Det var Holy Paladin. Och det är din main? Ja. Och sen andra? Elemental Shaman. Blir det som en second main? Nej, det är de jag spelade med. De klasserna jag spelade med. Ja, de spelade med. Okej, då är jag med igen. Jag spelar alla klasser, men Holy Paladin är min main. Det är din main. Och så körde de 2 andra. Ja. Ja, jag är helt med. Nice. Okej, super. Men nu kommer vi till det klassiska bollmomentet. Är du redo? Vad är det för suck? Nej, jag är jävligt redo. Det är nice. Och du vet ju inte vad det här är. Nej. Men du kommer att få se. Så vi tar plats på golvet. Och jag kommer förklara vad det är vi ska göra. Då kör vi. Då har det blivit dags för den klassiska bollkastningen. Reglerna är väldigt simpla. Ni kommer att ha 30 sekunder på er att kasta så många bollar ni kan, en i taget, i den korgen. Ni får hålla i er lilla korg också om ni vill. Den som vinner, där kommer varje boll att representera 100 kronor som sedan kommer skänkas till Pantamera med e-sporten-bössan i Musikhjälpen. Så det är skitcoolt. Så ta plats. Vet inte vilken teknik Sampe kommer välja här. Det är alltid kul att se. Det är alltid nya här. Det är alltid nya. Du tar upp den. Och Snowmix är likadant. Och jag tror på det. Är ni redo? Jag kommer räkna ner er nu. Jag tar inte... Okej, får vi hålla i den i början? Du får hålla i den i början. Det är lugnt. Okej. Är vi redo? Vi är redo. Då kör vi om 3, 2, 1, go! Nu snackar vi teknik på dig, Sampe. Men Snowmix hittar någonting där, tror jag i alla fall. Och sen så fort jag hyllar dig, Sampe, då missar du. Så jag ska bara vara tyst. Men Snowmix, det kommer nu. Det är 15 sekunder kvar. Och Sampe börjar slappna av som vanligt när han leder. Det vet jag inte varför han gör. 10 sekunder kvar. Jag ser gärna att du fortsätter vinna här. Så att du kan keep our pride. För jag ser ju att Snowmix håller på att vinna. Och det är 3, 2, 1, stopp! Och vi är uppe på 12 bollar, Snowmix. Jag vet inte varför du testar nya grejer varje säsong. Men jag gratulerar dig! För det är 1200 kronor till Pantamera med e-sporten-bössan i Musikhjälpen. Och det är nice. Tack så jättemycket för att du kom hit och gästade oss. Tack att du vill komma. Verkligen jättetrevligt. Och tack till er där hemma som har kollat på ännu ett avsnitt av Pantamera med e-sporten Talkshow. Lika trevligt som alltid. I nästa avsnitt så träffar vi ingen mindre än CS-spelaren Hampus från NIP. Och ska snacka lite om DreamHack Open Fall, om hans karriär och vem han är i sitt privatliv. Missa inte det.